Det känns varmt och tröstrikt att gänget får en sån härlig inledningsapplåd. Vi ber att få tacka för den. Både Margareta Krok, Stig Järrel, Hans Alfredsson och Mottas Eriksson som idag som vanligt sitter som panel i På minuten. Det ska vi applådera igen om jag får be. Ja, det är så här som vanligt att vi har tre regler. Stig, det är alltså, vi får inte tveka, vi får, nej, inte, upprepa får inte upprepa oss. Nej. Och vi får inte avvika från ämnet. Just det. Hur det än lyder. Exakt. Ja, vi har ett antal ämnen som vanligt som var och en ska försöka göra sitt allra bästa med. Det här är ju alltså egentligen oförberedda talares klubb. Och för den som inte vet, eftersom vi har talat om det ett par tre gånger bara än så länge, så är det alltså på 17:e året som detta program pågår. Där kommer att bli ett nytt program och det är i ordningsföljd. Det är 232. Mm. Det är fantastiskt egentligen. Mm. Välkommen Margareta, ja. Välkommen Stig. Jag är så glad ut. Och lika välkomna är du alltså Hans och Dr. Eriksson. Tack. Dagens första ämne går till Margareta. Mm. När jag var modell åt Salvador Dalí. Mm. En minut, dagens första ämne. Det var 1946 på hösten på Rivieran som jag fick den äran att stå modell för målaren Salvador Dalí. Jag satt ett 90-tal gånger för honom och han var mycket intressant personlighet med sina långa mustascher som killade mig över min bara mage. Och det var helt onaturell som han målade mig. När porträttet väl var färdigt, åtminstone skissat, så upptäckte jag att jag liksom flöt fram. Mina lår var väckade mycket naturligt och flöt ner i en ravin. Allt enligt hans stil där allting ska liksom guppa. Moltas dagens första protest. Ja, ja, det var oerhört tjusigt, ja. Alltså, man ser precis tavlan framför sig. Men ja, jag tycker ändå att det började att flyta ut och jaha, det var tveksamt. Men väckade lår var tjusigt. Ja, väckade lår är tjusigt, ja. Och jag menar, det är bara på sin plats när det gäller Dalí. Det är det visst det, ja, visst. Mjuka, men härliga, böljande former. Margareta. Ja. En konstsak tycker jag var att han killades med mustaschen. Jag menar, kröp han så nära inpå? Ja, oh, han är närsynt. Ja, närsynt. Ja. Ja, hur som helst. Du behöver icke bekräfta någonting ytterligare. Därför att du har verkligen en poäng alldeles utan vidare i detta. Alltså, du har 19 sekunder när jag var modell åt Salvador Dalí. Ja, den här dagen hade han bestämt sig för att göra sitt livs stora experiment. Jag skulle vara både modell och duk på en gång. Av med kläderna, skrek han, så att mustaschen kroknade fullkomligt i denna fantastiska spanska blåst som kom ut genom hans mun. Jag lagde mig där fullkomligt naken på golvet, uppflög han på en stege, stod uppe vid taket, klämde på sina tuber. Ja, Montas låg på golvet, men det ämnet är när jag satt modell. Ja. Vi måste hålla på det faktiskt. Ja. Jag är ledsen. Ja, och jag är ännu ledsnare därför att ämnet var faktiskt så pass fritt hållet som när jag var modell. Så det är fritt att både sitta, ligga och stå. Jaså, ja. Då hörde jag fel. Så där fick du inte då mycket på. Då skyllde jag på ålder. Ja, det var fel. Så. Ja. Det går så bra så. Ja. En poäng får Moltas tillbaka. 55 sekunder har du. Och fortsätter. Och han använder alltså inte... Det var väl en... Ja, det var det. Det var lite hoppla-hopla-hopp sådär. Hur fult att härmas på det där viset. Ja, en poäng på grund av avvikelse. Och vi kan kalla det lite tvekan också faktiskt. Jag var ute i Kalahariöknen med Salvador Dali tillsammans med en giraff, en symaskin, en bälta, 12 järnvägsarbetare. Ja. Ja, det var väldigt många inblandade. Ämnet är fortfarande när jag var modell. Här kom det giraffer. Jo, men det gäller en monumental målning. Ja, det är klart. Då får man hålla sig inom ramen. Ja. Jaha, ja.
Detta var historien om Salvador Dalí och denna egendomliga liggning och sittning. Det ska vi lämna mycket snabbt här. Stig, nu ska vi istället vända oss till naturen igen. Kornas rätt till ett naturligt kärleksliv. 60 sekunder från nu, varsågod. Ja, den borde ju vara medfödd redan från de är kviga. Och de går och kastar och blänger på tjurarna som vandrar där lite i ensam majestät som malliga munsgrisar gör. Och rätten till kärlek, ja det ska ju alla levande varelser ha. Jag kan inte förstå varför inte detta nyttodjur som nästan föder oss från det vi är små ända till vi sluter våra ögon med denna här... Det var Hasse som protesterade mot detta. Jag tyckte det var degigt och lite tuggigt och på något sätt... Därigenom avvikande. Har du sett hur de kan tugga? Ja. Som kan. Ja, kor får tugga, men icke vi. Nej. Så är det. Jag är väldigt ledsen, Stig, men jag kan icke annat än säga att jag tycker Hasse hade någonting i sin protest där. Vad det blir en poäng för dem. Ja, det blir lite långt. Ja, det är segt. Ja, det är segt, ja. Ja. Lite bladmage. Ja. 35 sekunder, en poäng till Hasse. Jag blir nervös med det löpmaget. Kornas rätt till ett naturligt kärleksliv. Kornas rätt till ett naturligt kärleksliv finns inskrivet. Ja, vi måste var där. Slå vakt kring ja, det var lite, det var lite svenska språket. Lite en freudiansk slip där. Ja. Nu går poängen tillbaka till Stig på grund av detta. Och du har 31 sekunder, varsågod. Jo, men det är ju en härlig tanke naturligtvis när en kossa, innan hon ska in och bli av med mjölk på kvällen, vill hon ju gärna uppleva en herdestund ute i det fria. Det är ju hennes rätt och den ska hon utnyttja och det gör hon. Och hon har ett sätt att... Hasse? Ja, jag tyckte igen att det var så där, det var upprepning på något sätt. Det är ju hennes rätt och det ska hon ju utnyttja. Liksom upprepning av detta ljuandet, men det är ljuverstil över hela det här på något sätt. Ja, du ser så övertygad ut. Ja, jag är det. Ja. En poäng till Hasse. 16 sekunder. Varsågod. Jag ska inte sitta och tjura här. Coolaste rätt till ett naturligt kärleksliv. Varsågod. Den står inskriven i straffslagens 14 kapitel och lyder som följer. Ko må ha rätt att idka kärleksliv när helst hon vill, om tjur därtill finns tillgänglig enligt straffslagens 14 kapitel, kommentar 3 och 4. Ja, vi har försökt att vara lite djurvänliga här i programmet. Det hela gångna året har varit fyllt av förskräckliga berättelser om hur illa ställt det är med våra stackars lagårdsdjurs kärleksliv. Separera dem. Jaha, så kan det vara. Hasse? Ja. Ett ämne skrivet för dig. När jag känner mig övermogen, no offense. En minut. När jag känner mig övermogen faller jag ner från grenen och ligger och ruttnar i gräset. Jag hoppas på att någon ska komma och plocka upp mig. Stig? Ja, jag hör att han är glad att bli upplockad. Ja. Men jag vet det var Stig. Var det jag? Ja, det var det. Jaha. Nej, då går ämnet här. Mm. När jag känner mig övermogen. Ja. Är det det? Ja. Vad hade du för protest, ville vi veta? Ja, det var ju tvekan. Slut på det hela och tvekan och ingenting. Kortslutning. Och... Men medgeten var fiffigt. Ja. Mycket fiffigt. Ja, det var det. Ja. Men du får din poäng i alla fall, Stig. Och du ska hava 50 sekunder från det här ögonblicket. Varsågod. Ja, vid mina år så är det ju lätt att komma in i sällskap där man känner sig övermogen. Man kommer in till exempel till ett rockband som sitter och dricker kaffe i en paus och man går lite stilla och värdigt genom rummet. Men så kommer någon fram och säger, hör du, gillar du våra låtar? Ja, då tittar man och vill gärna naturligtvis jaka och... Vänta. Nej, men det är väldigt mycket man. Det är väl det. Till och med män, sa han. Ja, jag tycker det. En poäng i handväskan för fru Krok som härmed har 24 sekunder till förfogande. Och ämnet löd alltså, när jag känner mig övermogen. Ja, då brukar jag sätta igång en fastekur. Emedan det har en enorm verkan på både fysiken och psyket. Man dricker vatten. Och te och juicer hela dagen. Och efter en vecka så är man enbart mogen, vilket jag har som mål. Mattas? Ja, det var en tvekan. Ja, det var det.
Det var så lite hoppelopp sådär, som vi inte kan godkänna. Nej, annars var det rätt intressant. Ja, men det är sant. Ja, det tycker jag. Ja. 10 sekunder. Maltas, en poäng har du. Ja, när jag känner mig övermogen, då gör jag precis raka motsatsen. Jag laddar i allt vad jag kan, alltså. Massor med biff, 4 kilo glass, 8 kilo potatis, 40 liter mjölk, ja, i hopp om att spricka för att få slut på det här någon gång. Ja, jag vet inte, jag var inte övermogen. Det blev ett viktproblem. Jag trodde det hade mer med ålderns att göra. Det här var ju dessutom kanske en liten... Jag har aldrig hört någon som kommer in och är tjock och säger: titta vad övermogen jag har blivit. Jag har aldrig hört det. Nej då, det här var mer... Jag har aldrig hört någon som är tjock komma in och säga: titta vad tjock jag är. Ja, dessutom får vi väl lov att säga... Men det kan en övermogen kan komma in. Ja. Nu ska jag bara säga följande, att det var väl, om det hade varit tid över till protest, så hade väl den snarast hjälpt. Det gällde inte hetsätande, utan det var faktiskt att känna sig övermogen, herr Eriksson. Ja, det borde ni veta, mer kunskap, medicinsk och så vidare. Ja, men jag gjorde medveten kullerbyttade. Jaha, vi fortsätter. Maltas. Ja. Bara därför ska du få ett mycket prövande ämne. Oh. Vad jag lärde mig av flickorna i Avignon... En minut. Varsågod. Ja, jag var i 4-årsåldern och var lite sådär smygtittare, så att säga. Strök omkring i buskarna där i Avignon och fluktade på brallisarna. Ja, det kan han göra fortfarande. Ja. Han är kvar i buskarna där. Ja, det är möjligt. Ja. Det var en väldig tvekan. Men att vara voyeur vid 4-årsåldern, det är väl också en väldig avvikelse, tycker jag. Voyeur, ja. Men jag vet inte, när det gäller Maltas kan man ju vänta sig. Jag har inga personligheter om jag får be. Nej. Personliga utfall förbjudas. Nej, nu ska vi vara snälla och inte skoja. 51 sekunder får du på grund av Maltas tvekan. Och en poäng, varsågod Stig. Ja, jag gjorde en fransysk visit i denna underbart intressanta sköna medeltidsstad med Påveborgen i centrum. Och jag tänkte kanske inte så mycket på det täcka könet, jag var där för att idka konststudier. Men jag strövade ut på gatorna en kväll och då kommer det ett flock med söta, härliga fransyskor stormande emot mig. Ta mig under armen, för mig till torget, där spelade en orkester upp. Och jag virvlade... Matas. Ja, inte för jag vet hur jag ska överta det här ämnet, men... Nej, jag kan inte se någon möjlighet. Men alltså, någon lärdom får vi ju inte reda på här. Utan det är ju bara Påveborgen och det är härliga nejder och flickor och flockar och så. Nej, men jag ville först skildra miljön. Ja, just det, men vi får aldrig hålla på att skildra, utan nej, vi ska kasta oss in i ämnet. Ja. Jag tycker att vi ska vara lite stränga här. Ja, men jag är ju barnfödd i Avignon. Jag vet ju mer om staden. Alltså Avignon, det är det som ligger strax utanför Östersund. Ja. Nu har ni slutat att utbyta presidenten tankar om detta. Jag kan ju i och för sig tänka mig att vi inte ens fick en liten turistguide av det täcka könet. Så det var lite påvert i det du lärde dig där, tycker jag. Så att det blir alltså en poäng till Maltas, tycker jag, alldeles väldigt förtjänt. Av den är du, och 24 sekunder har du. Allt eftersom tiden går, så ska vi då få veta vad jag lärde mig av flickorna i Avignon. Ja, utav de här lärde jag mig att veta hut. Det var nämligen flickor i ganska hög ålder, så där 70-80 års åldern, barska som tusan. Och nu förstod jag att han tvekade, och nu var han ju långt borta här. Vi får väl inte flytta åldrarna hur som helst heller. Nej. Men han tvekade. Ja, tvekan. Ja. Var lite tvekande. Annars har väl inte du någonting emot att bli kallad pojke? Nej, men jag tror inte på det. Jag tycker det är tillgjort. En poäng får du, Stig. 13 sekunder har du. Vad jag lärde mig av flickan i Avignon? Ja, vad jag absolut inte lärde mig, det var franska språket. Passe? Avvikelse från ämnet. Ja. Vad jag lärde mig, inte vad jag absolut inte lärde mig av. Fullständigt självklart. Ja. Poängen går därmed till... Poängen går därmed till Hasse. 10 sekunder, varsågod. Jag lärde mig att hoppa rep av flickorna i Avignon. Maltas fick in... Avignon. Avignon, ja. Det var med... Det var... Det måste väl ha varit en...
avvikelse. Ja. Ja, ja, nej, nu är det det att flickorna i Avignon, de har en liten speciell dialekt. De säger det Avignon. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Men jag visste inte att Hasse var på repövning där. Nej, det var han inte heller. Nej, tydligt. Så försök inte att vitsa till det här. Nej, nej, nej. Nej då. Dessutom var det alltså Maltas som protesterade mot att Hasse alltså har en liten cirkel, svensk cirkel över A i Avignon. Ja, det måste vi kalla som en riktigt ordentlig avvikelse. Maltas, som nu har återtagit sig efter skrattparoxysmen, har 5 sekunder på sig. Varsågod. Jag lärde mig knyppla, virka och jag lärde mig också ett... Margareta? Lärde. Ja, och är. Ja. Avvikelse och tvekan. Och hela balletten. En sekund har du, Margareta. Varsågod, en poäng. Jag lärde mig fräröja. Gö. Fantastiskt. Ja, så trevligt. Det var synd att du inte kunde sjunga den, men nu är minuten gången i det ämnet. Nu ska vi ta ett annat som du faktiskt ska få göra någonting av, Margareta. Jag vet inte hur pass argsint du är när du befinner dig i trängsel, men ämnet lyder: varför jag trivs i trängsel. Det tycker jag är underbart, att få trängas på bussar. Det är så härligt att känna människors varma kroppar trycka vildsint mot sin egen, armbågar stickas in i höften, näsor snuddande vid nackhåret, andedräkten svepande förbi ögonen och händer som både tar här och där. Man känner sig inte ensam och jag åker gärna ända från Traneberg ut till Vällingby bara för att stå tätt in till det mina. Ja. Ja, det var kanske onödigt att bryta. Ja, det tycker jag. Lite tvekande mellan stationerna. Ja. Men händerna han ju talat. Ja. Ja. Nej, det där var så fruktansvärt spännande. Margareta får alltså en poäng och du har en halv minut kvar till att avfärda eller försöka göra något mer av detta fullkomligt otroligt fascinerande ämne. Alltså, varför jag trivs i trängsel. Känner man sig ensam så ska man faktiskt ombord på en trång tunnelbana, för där försvinner alla känslor av utelämnande. Man är in... Ja. Det var tvekat. Det var en tvekan. Ja, det var det visst. Ja. Ja, nu är det alltså doktor Maltas Eriksson från Uppsala som ska kunna utreda på 20 sekunder med en pluspoäng varför jag trivs i trängsel. Jo, jag trivs i trängsel därför att man kan skaffa sig en liten förmögenhet. Det är bara att plocka för sig av både det ena och det andra. Sen om man har en klåda över hela kroppen in i trängseln bara och liksom mals runt. Väldigt kliniskt på något sätt. Ja, väldigt. Jo, men jag är ju kliniker. Men, trängsel. Ja, det var det också. Ja, det var en väldigt ovarsam upprepning där. Det måste jag säga. En poäng får du, Margareta. 10 sekunder har du. Varsågod. Trängsel betyder också att vi vill alla åt samma håll, och det tycker jag är så hoppfullt att vi har ett mål i sikte, vi alla som står på perrong. Hasse? Ja, det var det. Det var en liten tvekan där. Det kom precis för ringsignalen, så det är väl ingenting att snacka om. Nej, det är inte så mycket att snacka om. Jag ber om ursäkt för detta, men minuten hade alltså gått till ända. Nu ska vi ta nästa ämne som Stig ska få. Mina upplevelser som kuttersmycke på en ubåt. Ja, 60 sekunder. Det var en härlig skärgårdssommar och ubåtarna visslade under vattnet under hela tiden och det var festligt på något sätt och jag blev kuttersmycke och jag minns att jag fick ju då en fästman vid marinen och de tog tid på sig, för när de såg att det var en sån här härlig undervattensgrej så kom de inte till angrepp och var aggressiva, de var mer nyfikna, närmare sig försiktigt och jag då som låg där, jag kände ju att jag attraherade dem på något sätt och när jag vet... Margareta? Nej, jag förstår inte det här. Det verkar inte avvika sig från ämnet. No. Jag vet inte var han hängde för första. Man får inte tala hur mycket om de här misslyckandena. Eller om det här... Då tar man sig vatten över huvudet på något sätt. Ja. Margareta, en liten vidare utredning av protesten kanske vore på sin plats. Ja, jag tycker att han hängde. Var hängde han? Just det, mycket intressant. Ja. Man kan inte hänga på en ubåt. Det har du aldrig. Har du försökt? Ja. Du är kuttersmycke på Dramaten. Där hänger man bara i foajé. Men där kan man mycket väl.
Har ni, ja, det är en speciell anordning. Det är som en krok där framme i fören. En krok som naturligtvis inte ska användas. som naturligtvis inte ska användas för det här ändamålet. Nej. Men jag hade fått den här möjligheten mig anförtrodd. Så där hängde jag och dinglade i min skönhet och var på något sätt ett lockbete, tror jag också på något vis. Var du utklädd till lilla Märta eller? Nej då, jag var en vanlig sjöjungfru. Det glömde jag säga, jag är sjöjungfru. Jag tar tillbaka allt. Det var nästan det jag trodde, Margareta, för att på något sätt i denna totala fruktansvärda, egendomliga och förvirrande kuttersmycke kapacitet så kan vi inte utreda, utan jag måste ge Stig en poäng och 26 sekunder, varsågod. Alltså mina upplevelser som kuttersmycke på en ubåt. Ja, den här marinsoldaten och jag, vi blev inte bara vänner. Men jag förstår inte snacket om denna marinsoldat som han har förälskat sig. Jo, men han det har väl ner. Ingenting med din egenskap av kuttersmycke. Kuttersmycket ska smycka kutten och därmed bastu. Ja, inte hålla på med marinsoldater inte. Ja, där fick vi alltså äntligen en mycket rak protest som jag utan vidare godkänner. Äntligen har vi alltså stramat upp detta ämne utan avvikelser av detta egendomliga slag. 22 sekunder, en poäng. Hasse Alfredsson, varsågod. Många har sagt att jag har ett undanglidande utseende och ryska flottan tyckte också att jag verkade sannolikt ett kuttersmycke. Varför jag fick på en sannolik ubåt. Ja, det var inte upprepning, det var för sannolikt och sannolikt. Sannolikt. Ja. Det var sannolikt och sannolikt. Nej, det var upprepning. Ja, han vill inte. Han vill inte fortsätta. Det måste du. Ja, så måste jag. Ja, därför att sannolikt och sannolikt är icke upprepning. Nej, det är det. Nej, det blir en poäng till Hasse. Jag gratulerar dig till detta. Det var alldeles otroligt spännande. 10 sekunder, varsågod. Jag fick hålla andan i 24 timmar, men jag klarade det. Det var en mini-ubåt, sannolikt sådan. Nu kom det där igen. Vadå? Ja, men nu är det i alla fall upprepning. Ja, nu var det. Är det det? Ja. Ja. Ett kortare kuttersmycke kan man knappast tänka sig än det som kan beskrivas på 2 sekunder. Med en poäng dessutom till Maltas. Ja, jag märker att ingen här har jobbat på en ubåt. Det är nämligen så att kuttersmycket, det sitter inte utanpå. Utan det ligger inne i det där förvaringsutrymmet för torpeder. Och där vistades jag under ett helt år. Och det var inte roligt. Tack så mycket. Det var inte ett jävla dugg attraktivt. Nej. Hasse, när det hettade till i kallskänken. Jag hade jobbat på restaurang Astoria i 40 år när kallskänken plötsligt kom fram till mig och sa: "Fru Alfredsson, vad fan går du här och skrotar för? Du lagar ju inget ordentligt käk", sa hon på sitt brutala sätt. Jag drog långkniven och började spunta henne ner i pytten som jag höll på med. Då vaknade en av de äldre servitörerna till, Sylen kallad. Han kom fram till mig, stack sin olja näsa i ryggen på mig och sa: "Hörri Alfredsson", sa han. "Vad håller du på med? Håller du på att spänta upp kallskänken i pytten?" "Vad göra?" Jag vände mig, gav han en råsop. Och då kom källarmästaren och sa: "Det behövs en råbiff på 4. Ska snart vara fixat", sa det mandroms. Och började skrapa den förutnämnde servitören. Nu var det hett. Ja, som sagt, detta hände när det hettade till i kallskänken. Det var en blodig berättelse, vill jag säga. Nu ska vi ägna oss åt någonting mycket allvarsamt. Det är någonting som försiggår i världen hela tiden. Det är mycket människor som försöker sig på följande. Maltas, tror jag, är mannen för detta ämne. Hur man startar en kult. En minut. Ja, jag tror att det viktigaste när man startar en kult är att man klär ut sig på något uppseendeväckande sätt.
Man ska skaffa sig något hängsmycke och någon luva på huvudet och några slags näbbskor som inte någon annan människa på hela jorden har. Och så går man omkring med det där några veckor och plötsligen så börjar det liksom att samla sig människor i kringen och fråga om man har någonting under den där luvan, om det finns någon tanke här inne i huvudet. Och då kommer kanske den första lilla kultidén. Och så småningom så sprider sig det hela. Man sitter i ring, man kanske tänder ett ljus, man. Herr Alfredsson, en liten upprepning. Jag tycker det var väldigt bra, men det, ja, det var bra. Ja, men, det var stiligt tycker jag. Men tuggigt. Ja, det var en liten aning tuggigt. Ja. 21 sekunder, en poäng. Hans Alfredsson, varsågod. Hur man startar en kult. Det är ganska lätt. Man lägger snöret om själva topplocket och så drar man och så sätter det igång. Det är nämligen en slags motor som man har till mycket små motorbåtar. De kallas för kult. Ni har väl hört talas om dem. De finns på 12 hektar eller vad det heter, olika styrkor. Och de drivs med en blandning av bensin, råolja och smetarna. Måltassa protesterar. Jag sa du protesterar. Jag kom åt den här knappen. Jag vet inte riktigt vad det var. Nej, jag förstår det. Jag såg att du såg en liten av... Lite jag tror att det var en tvekan. Ja, det var... Ja, ja var det? Jo, det var det väl. Va? Ja. En mera oviss protest har vi inte hört på flera program. Så det blir en poäng till Hasse som får avsluta detta. Ja. Varsågod. Ja, man drar alltså... Nej, det kan jag... Där gick det kommit ur klockan. Ja, det var bra det. Det var bra, ja. Ja, vi tycker det. Hörrni, ja, smetarna var utmärkt. Ja. Margareta, hur är det nu igen? Har du dansat någon gång? För jag menar så där, du har varit balletta. Nej. Var du inte det? Men tango. Nej, ja. Inte dansat offentligt, men offentligt. Nej, men jag tror nästan, då är du alltså mycket lämplig för följande ämne som heter dansens betydelse för peristaltiken. Ja. 60 sekunder. Utomordentligt viktigt att hålla magen igång, och då särskilt i cha-cha-cha som jag skulle vilja rekommendera i alla dess turer. För det blir så glädjande resultat dagen därpå i det lilla rummet som man ofta besöker. En annan dans som man också kan ta till är en vals, men den ska bara svepa riktigt ordentligt så benen får röra på sig. För det är ju viktigt att inälvorna liksom kommer igång och blodtrycket stiger. Det är bra för omsättningen på alla det håll och kanter. Ja. Margareta kom så långt som till en halv minut, men mera orkade hon väl inte egentligen? Nej. Nej, och det här är ju ett viktigt ämne. Ja, visst. Ja, det är det. Det är ju så oerhört angeläget. Ja. Har jag börjat? Nej då. Ja. Nej. Jag vill bara höra protesten. Får väl alltså ja, alltså svara. Det var tvekan. Det ebbade ut. Ja, det ebbade ut. Men för övrigt var det ju mycket... För övrigt var det alldeles utomordentligt. Jag tycker det. Ja, visst. En poäng får du i alla fall. 30 sekunder kvar är det. Varsågod, Maltas. Alltså, dansens betydelse för peristaltiken. För att tarmarna hela tiden ska röra sig som ett ormbo där inne i buken så skulle jag vilja föreslå en magdans. Och den bör... Det här med akademiska... Hasse, 22 sekunder, en poäng, varsågod. Nureyev, den gamle dansören, han dansar ju så mycket så han måste ständigt vara tamponerad. Men han hoppar så eleganta polovetsiska språng. Då får han igång hela kräppen liksom. Och detta har omvittnats även av Margaret Fontaine. Det är därför hon heter Fontaine också. Hon har flera andra. Och... Ja. Det skulle hon bara veta. Dame Margaret. Margot heter hon förresten. Ja. Eller Margot. Hasse, jag ber att få gratulera. Jag tackar. Du har idag sopat golvet med dina 20 poäng. Golv. Och närmast konkurrent Moltas. Va? Har 13. Vänta då. Och sen kommer Margareta med 6 och sen kommer Stig med mycket ovanliga jumbopoängen 5. Skönt. Är det det? Ja. Ja. Nu har jag ju något att sträva efter igen. Ja.
Allting är bra, bara det blir någon ändring så att säga. Ja. Detta är mycket intressant som aktstycke. Jag ska bara be att få förklara att det 232 programmet av På minuten härmed är avslutat. Är det så att ni vill höra det 233, så kan ni ju försöka om en vecka. Vi kommer tillbaka. Hej så länge, tack ska ni ha.